Varmt välkomna till Uptalk Weekly, tekniskt naturvetenskapliga fakultetens satsning på digitala populärvetenskapliga forskar- och panelsamtal varje tisdag. Mitt namn är Karin Tellenberg och jag kommer att leda er genom detta samtal med vår gäst. Och ni som är med oss live och tittar har när som helst möjlighet att ställa era frågor i chatten, så lyfter jag in dem i samtalet. Vårt samhälle utvecklas hela tiden och mycket av det som är speciellt och nytt har med teknik att göra. Så som bland annat självkörande bilar, robotar i klassrummet och andra autonoma system. Därför är det väldigt viktigt att etiska frågeställningar får utrymme när vi utvecklar ny teknik. Och än viktigare är det att dessa frågeställningar lyfts redan under ingenjörsutbildningen. Så hur gör vi? Hur angriper vi dessa etiska frågeställningar är det som vi ska prata om idag med dagens gäst, Thomas Lennefors, professor i industriell teknik. Varmt välkommen, Thomas. Tack så mycket, Karin. Jag tänkte att du kunde inleda med att berätta lite grann om dig själv, vem du är och vad du forskar med. För jag vet att du forskar om väldigt mycket speciella saker. Ja, det gör nog de flesta. Men man ser sig ju alltid som väldigt unik och väldigt bred och väldigt mångbottnad. Sådär. Men jag är professor i industriell teknik. Har väl gjort ganska mycket av en sån här akademisk, jobbat mycket i universitetet, så gjort en akademisk karriär. Jag disputerade 2008 på en avhandling om korruption i industriell ekonomi. Och sen efter det har jag jobbat i lite olika länder, i Danmark och Kina och främst i Japan faktiskt. Vi kanske kommer in på det, Karin, det här med kultur och liksom japansk etik och etik från andra världsdelar och sådär. Det som jag gör just nu är att jag är avdelningsföreståndare för avdelning för industriell teknik som är på en institution som heter Samhällsbyggnad och industriell teknik. Och då kan man ju undra liksom vad industriell teknik har med etik att göra. Liksom, varför är jag där? Varför sitter jag inte på teologen eller filosofen eller sånt? Men vi pratar om vårt ämne som handlar om värdeskapande. Och etik handlar ju också om värdeskapande. Och tidigare har det varit så att industriell teknik har handlat ganska mycket om ekonomiskt värde, men nu breddar vi ganska mycket till andra sociala och ekologiska värden, så jag tycker att det rimmar ganska bra. Och precis, vad undervisar jag och forskar i? Alltså det här avdelningsföreståndarskapet som ni som sitter här i rummet kanske känner till, det tar ju en del tid, så att det är den här resterande tiden som jag smetar ut på undervisning och forskning. Så jag hoppar in och gör lite gästspel i en kurs som heter ingenjörsetik och även undervisar i etik på lite andra ingenjörsutbildningar mer som gäst då. Men den här ingenjörsetikkursen är någonting som jag är ganska stolt över. Jag tycker det var kul och jag har utvecklat den sen den fanns ju inte. Så jag började med den 2013 eller 14 eller någonting och nu har den växt och det finns några olika kursomgångar och det är några andra duktiga lärare som har då ansvar i den kursen. Sen håller jag på, vi pratade precis lite om det, Karin, precis innan vi började här, att jag är involverad i ett forskningsprojekt som heter Finest och det står för Food Innovations Enabling Sustainable Transition och där är Uppsala universitet med på ett arbetspaket och jag är arbetspaketledare i då hållbar omställning och där kommer ju tekniken in ganska mycket. Alltså det handlar om tre specifika värdekedjor. Ett som handlar om att utnyttja skogens resurser på ett bättre sätt, så framförallt skogsbär. Ett som handlar om hur vi kan använda baljväxter på ett bättre sätt för, liksom, istället för kött. Och ett tredje som är då experimentell framställning av mat. Och i den här skogsbärsvärdekedjan så finns det ganska mycket etiska problem. Jag vet inte om ni såg, men jag var i en det var en artikel som Extrakt publicerade för några veckor sedan som handlade just om det. Då, att den här plockningen är liksom ett etiskt, det finns ett liksom dilemma kring det. För att det är då många thailändare som kommer till Sverige för att plocka bär. Och det fanns en dokumentär då på Deutsche Welle där det här har haft ganska mycket media uppbåd under en lång tid. Då, och liksom att
kanske de här personerna är utnyttjade, kanske om det är ett dåligt år så kommer de tillbaka, de har skuldsatt sig för att komma till Sverige och sen kommer de tillbaka till Thailand då, utan att ha tjänat de pengarna de fantiserade om. Så den här plockningen är liksom ett problem, och då vill jag bara dela med mig då att då så har vi liksom funderat i vårt forskarteam lite grann, och hela tiden är det ju så att de här tekniska lösningarna kommer ganska snabbt upp i medvetandet. Kanske, det är väl kanske för att vi är ingenjörer eller jobbar på teknisk naturvetenskaplig fakultet. Men då börjar man tänka, hur kan man lösa de här problemen? Hur kan vi lösa plockningen? När inga svenska ungdomar, ofta säger man ju svenska ungdomar, de ska gå ut i skogen och plocka bär. Men nej, det vill de inte. Så hur kan vi göra då istället? Ja, men ska vi jobba med högteknologiska saker såsom drönare som plockar bären eller så här små robotar som går runt och plockar. Så den här tekniska fantasin, den är ganska nära till hand, så att vi liksom löser sociala problem med hjälp av tekniken. Det finns också en annan ganska spännande, nu tar det här ganska lång tid märker jag, men det finns en annan ganska spännande teknik i det där projektet som är då Power to Food, som handlar om att vi gör om koldioxid och liksom gör om det till fettsyror med hjälp av el. Och det där är också ganska spännande, det blir som kemiteknik, byggandet av ett raffinaderi och liksom frikopplandet av mänskligheten från naturen, eller vad man ska säga, eller nödvändigheten att bruka jorden och sådär. Så det är också en sån liksom teknisk lösning på olika problem. Och det diskuterar vi hela tiden i Finance då, liksom hur bra är de här olika lösningarna? Vad är det för problem som vi måste möta? Skulle vi kunna använda någon annan lösning istället för det som är föreslaget och sådär? Så att det var väl en liten sån utvikning kring vem jag är och vad jag forskar om. Ja, precis. Och det är ju väldigt intressanta forskningsfrågor, och mycket av det handlar ju om det vi ska prata om idag. För att ny teknik är ju mycket det här att ersätta människan med teknik i form på olika sätt. Men jag tänker att vi börjar med att, nu har du förklarat lite grann vad det finns för etiska frågeställningar, men vad är etik? Vi bara går till grunden. Precis, och det här går man ju bet direkt. Alltså, så jag brukar ge flera olika svar som alla lite missar poängen, men som tillsammans kanske visar upp vad det handlar om. Men det är ju egentligen vad som är gott och rätt, en diskussion om det, hur man bör leva sitt liv. Och det handlar ju om att vi som människor med hjälp av teknik, men också i våra vardagliga liv, har en påverkan på andra människor och på miljön genom vårt handlande. Så när vi liksom utbildar då, eller undervisar eller diskuterar de här frågorna med våra ingenjörsstudenter, så brukar jag säga att det finns några olika liksom steg. Man kan se det nästan som en process, etiken, alltså, så att det inte ska vara så flummigt. Och den här processen då skulle kunna bestå av fyra olika steg då. Och då kan man ju alltid säga, nej, men det här är ju väldigt förenklat och det går ju aldrig i de här stegen och så vidare. Och det är ju helt sant, allting är cykliskt, rekursivt och så vidare och så vidare. Men i alla fall hur som helst, så medvetenhet är ju viktigt. Jag vet inte om vi pratade om det precis innan här, med just att bli medveten om de etiska frågorna överhuvudtaget. Och jag tror att de flesta är det i sina vardagliga liv, men också att fundera på liksom, i sin roll som ingenjör då, vad är de etiska problem som påverkar mig i min vardag. Sen det här ansvarstagandet och ansvarsfrågan, det vill säga liksom, okej, vi ser att det finns etiska problem där ute, men varför är det då jag som ska hantera de här problemen? Så jag tycker det handlar om ganska mycket att internalisera, och det ser jag också som rätt viktigt i etikutbildning. Det finns ju ganska mycket kritik mot en del etikutbildning om att det blir ganska abstrakt och man lär sig en del teorier, men det slutar med att man kommer ut som ungefär precis samma person som man var innan. Det har inte gett någon större inverkan, förutom att man kan slänga sig med olika begrepp och så. Och så det tredje steget i processen är då det här kritiskt tänkande. Det tycker jag är väldigt viktigt för etiken, att man liksom inte, alltså jag försöker inte nedprioritera eller nedvärdera känslor, utan känslorna ger ju oss en syn på vad vi tycker är viktigt och så. Så det är inget snack om att de är otroligt viktiga, men jag tycker också att det är
viktigt att granska de magkänslor och andra former av intryck och gut feeling och snabba reaktioner då genom en kritiskt tänkande process. Så, vilket är ganska basic att man funderar på, ja, men vad är det för olika lösningar jag har på ett visst problem och vad har de för olika påverkan. Och den fjärde steget i processen som jag brukar prata om, det är handlingssteget. Och det handlar om att precis försöka agera enligt det som han har tänkt fram i det kritiska tänkandet. Och det handlar återigen om det där jag sa om att etikutbildningen har fått en del kritik för att vara lite abstrakt och så. Och då försöker jag liksom genom det här att få in handlingsdimensionen. Att det räcker inte med att bara prata om en etisk fråga, utan man kan försöka liksom få så att det här får en påverkan på ens liv och de handlingar man utför. Så har vi lite metoder och sånt att fundera på hur man gör det. Jag tänkte att du nämnde det här med lite gut feeling, alltså ja, känslan kring det. Och där tänker jag, den är ju kanske inte densamma runt om i hela världen. Min gut feeling kanske inte alls stämmer överens med en japansk gut feeling. Så hur ser det ut världen över? Hur man angriper sig av de här frågorna? Du kanske inte kan svara på hela världen, men lite grann en reflekterande kring hur mycket kultur har att, som påverkar vilka beslut som sedan fattas utifrån ett etiskt ställningstagande. Ja, men det finns ju den här, och det var lite uppe i chatten vet jag på när vi postade den här annonsen för just det här seminariet. Och, för det finns ju den här webbsajten som heter Moral Machine. Och det handlar ju om att man liksom svarar på olika såna här självkörande bilar scenarior. Ja, det stod ju vem ska bilen köra på, och så får man då välja liksom, är det, ska man köra på en barnfamilj eller liksom en familj med hundar? Ska man köra på en äldre person eller en yngre person? Och jag tror att på något sätt så det experimentet handlar nog om att fånga den här gut feelingen. Och där är det då olika på olika språk. Och då får man fylla i var man bor och sådär. Och så tittar de på, liksom, är det några större skillnader i just den här gut feelingen runt om i världen. Och de kom väl fram till att det är säkert många andra som kan den här studien mycket bättre. Men att det finns i alla fall en del saker som ganska många personer från olika länder håller med varandra om. Så det var väl något i stil med att det är bättre. Ja, ju färre som skadas desto bättre, eller yngre, det är bättre att rädda de yngre än de äldre och så vidare. Men sen såklart finns det ju olika skillnader också, och det kan ju ha att göra med liksom hur man ser på olikhet i samhället eller jämlikhet, alltså hur mycket är alla värda lika mycket. I något av de här exemplen på Moral Machine, då är det ju liksom att ska du krocka in i en, vad heter det, liksom en hel ylle person, liksom väldigt hedervärd person, eller en liksom kriminell som inte har gjort mycket för liksom, och då kanske beroende lite på då vilka det som svarar, så kan det bli lite olika alternativ. Men jag tycker det är ganska viktigt det här ändå att inte bara försöka hitta skillnader när man gör såna här kulturella analyser, utan också att se att det finns nog ganska mycket som vi är överens om. Sen en annan, vi gjorde faktiskt en, jag vet inte om du vill att jag skulle komma in på det här, men vi gjorde en sån här jämförande studie mellan Japan och Sverige vad gäller en del olika nya tekniker och hur man uppfattade typ så här kryptovalutor och AI och robotar och den IT-baserade delningsekonomin då. Och då är det ju liksom inte. Det beror lite på också hur man angriper ämnet. Alltså om man är man ute efter skillnaderna, ofta vill man ju vara det, men är man ute efter likheterna, då får man lite andra svar på det här. Och jag tycker att det är ganska viktigt också när man tänker på de här kulturella studierna, istället för att tänka att det är en kultur som du är liksom programmerad enligt och som påverkar dig och leder till ett visst specifikt handlande, så tycker jag nog att det är ännu mer rättvisande om man liksom prata mer om vad vi gör med kulturbegreppet och liksom, den där jag är ju
svensk eller japan eller vad det nu är. Liksom. Och därför handlar det på det här sättet, att man liksom tillskriver kulturen betydelse snarare än att den är något som direkt påverkar ens beteende. Jag tror sanningen ligger nog kanske någonstans mellan de där två. Mellan ja. Vi har fått en fråga här. Nu ska vi se. Det är först in från Lina. Innebär detta att teknik utvecklad i en annan kultur inte är anpassad för vårt land? Till exempel bättre att köpa europeisk skapad teknik än till exempel kinesiskt utvecklad teknik? Oj, oj, oj. Nej, alltså, jag tror jag kan återgå till den här för att vara på den säkra sidan med den här med vad är det egentligen som påverkar och är kulturen helt liksom deterministisk? Nu är det så att i varje, jag vet att du hade en fråga också om företagskultur, att det kan ju bli en hel del sånt skillnader inom en viss specifik kultur. Alltså vi är ganska bra på att dela upp så här, ja, men så här tänker vi i väst och så här tänker vi i orienten eller i öst eller liknande sådär. Men det är också att det finns fenomenalt mycket skillnader och även på liksom företagsnivå att man försöker stärka upp en viss typ av värderingar och så vidare. Så jag skulle nog inte säga det, men jag är öppen för att bli emotsagd där. Men jag tror att det är ganska många saker förutom just var tekniken är uppfunnen som påverkar liksom de värderingar och annat som man bygger in i den. Och vi har fått en fråga till här från Thomas. Det är två frågor. Okay. Bäste professor Lennefors, som sambo med en thailändska är jag engagerad i bärplockningsfrågan. Mm. Är power to food-teknologin applicerbar på en global nivå? Och vilken potential erbjuder den för att angripa klimatförändringen? Om vi tar den frågan först. Ja. Jag tror att det är två olika, alltså bären och power to food, de är liksom frikopplade. En sak är bären och en sak är power to food. Power to food handlar om att göra om med hjälp av förnybar el, att göra om då CO2, koldioxid, till ätbara substanser. Så just nu jobbar de med en fettsyra. Och det är klart att om man tänker, nu, jag kan inte tekniken i detalj då, men om man tänker att det här kan då bli en sån här CO2 capture, alltså man fångar in CO2, typ att man bygger det här raffinaderiet eller vad det är som ska producera den här maten bredvid någon form av fabrik som släpper ut CO2, ja, men då kan man ju fånga in det och göra om det till el. Och då skulle man ju kunna, beroende på vad man bygger, eller inte göra om det till el utan göra om det till mat. Och beroende på vad man bygger det här så är det klart, det skulle ju kunna ha en global försörjningskedja. Man måste ju titta på alla transporter och räkna ut liksom hur positiv impact det har. Då. Men det har säkert en potential. Sen är ju då en problematik som de har sett redan, det är ju då att vi blir ju beroende av den här elen. Helt enkelt. Liksom att det här kräver ju fenomenalt mycket el och det är också liksom, ja. Så att det är inte så att vi är helt frikopplade från det, utan vi behöver ju fortfarande förnybara elkällor. Och ja, vilket liksom är en, det måste man lösa också om man säger så. Så man måste ju se det i ett systemperspektiv på något sätt. Liksom att, jo visst, det tekniska, vi kan säkert lösa vissa saker med tekniska lösningar, men det leder till andra, även om det är problem, men det leder till effekter i alla fall på olika, vad gäller olika råvaror och olika liksom, impact. Sådär. Mm. Om vi går tillbaka till detta med självkörande bilar, så hur bör lagstiftningen kring självkörande bilar utformas och vissa principer bör den baseras på för att klargöra ansvarsfördelningen vid till exempel påkörningar och bäst adekvata moraliska och etiska hänsynstaganden. Och det här med ansvarsfrågan är ju någonting som också brukar lyftas. Mm. Och här tänker jag också att du kanske kan koppla tillbaka lite grann till jag som person kan ju tycka saker. Men när man ingenjör, hur ställer man sig till just den här biten? Hur måste man tänka där med ansvarstagande och sådana här system? Alltså, det som är problemet är ju att det finns ju något man kallar så här, de många händernas problem, det vill säga att det är aldrig en person som är ytterst ansvarig för någonting, utan det kan ju vara då,
de som skapar algoritmen. Det kan vara datan som den här självkörande bilen liksom jobbar med för att lära sig att köra själv. De här tränas ju genom att köra runt på gatorna. Det kan vara alla möjliga olika parter som har ett ansvar i det här. Och nu var det ju en olycka där, som ni vet, med Uber då, som körde på den här kvinnan som gick på gatan med en cykel. Och där, om jag har förstått det här rättsliga efterspelet rätt, så var det ju så att Uber liksom inte kunde tillskriva något straffrättsligt ansvar, medan liksom den här personen som satt i bilen, som jag nu har glömt bort vad hon hette, blev ju då anklagad eller liksom sedd som felande, eftersom hon satt och kollade på typ liksom streamingtjänst medan det här hände. Och det här är ju ganska intressant på ett sätt, för jag menar, om det nu blir så att det inte finns någon människa i loopen, ja, vad blir det då? Vem blir då ansvarig? Är det företaget som har skapat algoritmen eller inte? Men det känns på något sätt som att det kommer fortsätta. Nu, jag vet inte hur allt det här kommer utvecklas, men den här människan i loopen är ju på något sätt den som till syvende och sist blir ansvarig, alltså rent sådär, för att ha koll på vad som händer i bilen. Så att du ska inte sitta och titta på Netflix, utan du ska kolla vad som händer där, och är det någonting som något sätt på vilket bilen inte funkar, ja, men då ska du försöka ta kontroll över den. Och då är frågan, vad är det för typ av människa, eller den här liksom human in the loop, liksom, vad är det för typ av människa vi ser där, och hur pass stor agens har den här personen? Jag menar, om det liksom, om man kör en bil själv, då gör man ju vissa saker hela tiden så att man håller sig på alerten. Man sitter och växlar och man svänger och man tittar överallt. Men den här människan som ska ha liksom en övervakande funktion, det kanske blir som en väldigt avskalad mänsklighet som sen blir mer som en, jag läste en artikel i Aftonbladet skriven av en duktig forskare, Mikael Laxa här på Uppsala universitet, som pratade om människan som målvakt. Jag tyckte det var ganska kul, eller kul, ganska skrämmande uttryck med AI, just att människan blir som någon form av målvakt för de här AI-systemen. Så är det något som går fel, ja, men då ställer man människan till svars. Så att det där var väl ett långt svar för att försöka undvika att sätta ner foten på vem som är ansvarig. Men det är ju hela tiden i alla tekniska system, så är det ju de här många händerna där ansvaret är allas på något sätt, som man får utgå ifrån. Och sen får man ju fundera på liksom, vem kan göra vad? Vem har bidragit till det här? Och vad händer när ett system lär sig? Det är ju det som är så fantastiskt och kul och intressant med de här AI-systemen, liksom, att de lär sig av data som de själva då samlar in, till exempel med att interagera med användare. Så det är inte någon liksom omnipotent programmerare som programmerar in allting, utan det är också ett ganska stort självständigt inlärningsmoment, liksom maskininlärningsmoment som finns. Och där vet jag, det pågår jättemycket forskning om det, så att jag tror att det ser positivt på att få fram några intressanta lösningsförslag och intressanta liksom aspekter av det hela. Mm. Jag tänker, när man, som sagt, ni utbildar ingenjörer i etik och har olika frågeställningar. Hur upplever ni att ingenjörerna tar sig an de här frågorna? Upplever de att de känner att det blir liksom en hämmande faktor i det här innovativa? Eller blir det någonting som blir ännu mer triggande? Hur känner ni bland studenterna? För universitetet har ju ett stort ansvar i att de här ingenjörerna ska komma ut och bidra med den kunskapen när de väl kommer ut i företagen. Absolut, absolut. Och där har vi jobbat en del, för jag har ju undervisat i etik för ingenjörer ganska många år, och jag har varit väldigt inne på det här med att det här reflexiva, liksom, att nu läser vi en filosofisk text. Vi funderar på de här sociotekniska systemen. Vad är de liksom fördelar och nackdelar ur ett etiskt perspektiv? Sen sätter vi oss på ett seminarium och reflekterar om det tillsammans med studenterna, med ingenjörsstudenterna.
Och det brukar funka jättebra. Alltså det brukar vara ungefär säg 10% av studenterna som säger, kommer fram, liksom, det är professor Lennefors bästa kursen jag någonsin har läst. Liksom, äntligen någonting totalt annorlunda än allt annat på den här ingenjörsutbildningen. Men, och då, det tycker man alltid är ganska trevligt. Så där. Men sen finns det ju också de här andra 90% som man kanske inte fångar med den approachen. Så senaste tiden eller senaste åren så har jag blivit mer intresserad faktiskt mot att få etiken närmare liksom ingenjörspraktiken, alltså på olika sätt. Att inte säga så här, ja men det här är någonting annat som ni också måste tänka på och här är en annan kunskapstradition, även om visst, det är ju så på vissa sätt då. Och det är därför jag pratade om det här med de här processen, den episka processen, de här fyra stegen, medvetenhet, ansvar, kritiskt tänkande och handling, liksom, som ett sätt att hänga upp diskussionerna på. Och just det här etiken som problemformulering och problemlösning. För alla vet ju att ingenjörer ska ju kunna lösa problem, att formulera, ställa upp problem, formulera dem och lösa de tekniska problem. Alltså, och då om man då i etikutbildningen jobbar lite enligt samma modell, det vill säga liksom, här handlar det inte bara om att se de tekniska aspekterna av en produkt, utan också de etiska. Och så bäddar man in det i liksom att, jo, men vad har du för designval och vad har de för tekniska, ekonomiska, etiska aspekter? Och liksom, vad är det för problem du försöker lösa? Och då kan det ju vara så att de här etiska aspekterna gör att det inte bara... Jag menar, jag känner igen den där känslan att det blir så här, åh nej, inte ytterligare ett krav, jag orkar inte alltså. Men just att få det här att vi kan tänka mer kreativt och bättre. Vi kan bli bättre problemlösare om vi också tänker på de etiska aspekterna. Och då blir den här formen, ja, det är ju studenterna som får säga vad de tycker om det funkar eller inte. Så där. Men jag tycker den här formen, det vill säga liksom etiken som problemlösning, lite mer som en strukturerad process, även om vi vet att okay, det flödar ut, vi kan inte fånga allt i den här processen. Så tycker jag i alla fall, och vad jag ser liksom på en del feedback jag har fått och andra lärare har fått, är ju ändå att det här är, ja, det är en möjlig väg framåt i alla fall för att få in etiken närmare, ja, ingenjörspraktiken och inte liksom något helt annat. Det är också någonting som jag tänkte nämna som jag, ja, nu, tiden går och går här, men det finns ju också den här hidden curriculum. Alltså, vi har ju vi har ju studieplaner på programmen där det står liksom, ja, här ska det integreras etik, det ingår i högskoleförordningen. Men ibland har vi också en gömd studieplan, liksom det som kallas hidden curriculum. Och då är det liksom kanske att det småprat eller liksom hur andra lärare pratar om etik utanför etikkursen, alltså kan ha en ganska stor påverkan på liksom studenternas, ja, vad ska man säga, hur pass seriöst de tar de etiska frågorna helt enkelt. Så vi har ganska många olika studier. Vi har ju liksom den uppenbara studieplanen med liksom, jo, nu integrerar vi etik. Men vi har också den gömda studieplanen att jobba med liksom, och få in det här att bli en ganska, vad ska man säga, en integrerad dels. Och det har vi gjort på Tecnat genom att då jobba på ganska många olika fronter. Så vi jobbar med studenterna, men vi har också ju stöd. Nu säger jag vi, jag jobbar inte längre på TUR, men det finns något som heter TUR då, Universitetspedagogiska rådet. Och de har ju då etikkurser som är riktade till lärare som skulle vilja, lärare på teknisk naturvetenskapliga fakulteten, som skulle vilja då integrera etik mer i sina kurser eller program och så. Så jag tror att det är ganska många olika, man måste nog jobba på en del olika fronter. Att liksom jobba med lärarna, jobba med studenterna och jobba med, ja, på olika fronter helt enkelt. Mm. Jag tänker att etik har säkert mycket också med kommunikation att göra. Att har man haft en etisk reflektion kring framtagandet av till exempel en robot i klassrummet, så kan det ju vara väldigt viktigt, för att en teknik kan ju skrämma folk, ny teknik, för det blir någonting annorlunda. Men kan man då också kommunicera att man faktiskt har tänkt och reflekterat kring de här frågeställningarna, så kanske det också blir enklare att införa ny teknik. Mm. Kort kommentar bara. Ja, håller med. Ja, precis. Är det någonting mer du vill tillägga till detta samtal, Thomas? Eller känner du att vi har täckt det mesta? Ja, jag babblade på ganska mycket. Jag hoppas ni fick ut någonting, men
Ska vi tacka för uppmärksamheten. Ja, och vi tackar dig jättemycket Thomas för att du ville vara med oss idag på Uptalk Weekly. I nästa veckas samtal så möter vi professor Kerstin Lindblad Thor i ett samtal om hur vi kan använda oss av hundens DNA för att förklara och utveckla läkemedel mot några av våra vanligaste folksjukdomar såsom cancer och tvångssyndrom. Varmt välkomna åter nästa vecka och tack så jättemycket för idag.